Brunnestads kyrka är byggd på 1100-talet och bestod ursprungligen av apsid, kor och långhus. Enligt en gammal sägen började sockenborna först bygga en kyrka på en annan kulle i byn. På en karta från 1700-talet finns denna plats omnämnd som Kyrkibacke. Sägnen berättar att stenarna som forslades dit på dagen försvann om natten och man beslutade sig därför för att istället bygga på den här platsen. Brönnestads kyrka har kvar sin klockstapel som byggdes i slutet av 1400-talet. Det är en typ av klockhus som sedan under 1700-talet var vanlig inte bara i Skåne utan även i Blekinge och södra Halland. I en gammal skrift står det att kyrkan helgades åt Jungfru Maria och ursprungligen kallades Ecclesia Sancte Maria uppförd på uppdrag av en adelsman som hette Segurd. I början av 1400-talet slogs valv i kyrkan och kring 1420 försågs det med målningar. Senare, troligen på 1700-talet överkalkades valven och målningarna togs åter fram igen först i början av 1980-talet. Det visade sig att dessa målningar saknar motstycke i någon annan skånsk eller dansk kyrka. Men innan vi tittar närmare på kalkmålningarna ska vi se på kyrkans inventarier. Den gamla altaruppsatsen är skapad 1766 av Johan Ullberg. Altaruppsatsen förändrades dock 1880 av Häsloholms snickaren Johan Sommarin. Han ersatte Ullbergs träsnidade tavla med en målning utförd av Eva Ehrenborg på Hovdala. Ullbergs snidade altarbild hänger nu på norra långhusväggen, men i något förändrad form. Två änglafigurer som tidigare fanns på sidorna av uppsatsen finns nu placerade vid valvbågen till södra korsarmen. Johan Ullberg har även skapat predikstolen som har en baldrakin försedd med de erenborgska och Kronowska vapnen. I koret står en skriftestol från 1600-talet. Stolen användes när man ville bikta sina synder inför prästen före nattvardsfirandet. Skriftemål som det kallas infördes efter att Svenska kyrkan blev protestantisk efter reformationen i slutet av 1500-talet. Kyrkans triumfkrucifix anges vara från 1400-talet och hängde ursprungligen i triumfbågen men placerades sedan en tid över altaret innan den fick sin nuvarande plats. I södra korsarmen finns också två epitafium den på västra väggen över prästen Jens Lauritsen och dennes familj. Det andra epitafiet som hänger mittemot är från omkring år 1700 och är över kyrkoherden Nicolas Hartmann som när han blev präst i församlingen i mitten av 1680-talet konserverade företrädaren Senka, det vill säga han gifte sig med henne. Hon hette Marina Germeus och födde honom efterhand tio barn. I södra delen av triumfbågen hänger ett så kallat begravningsvapen över Jens Mikkelsen Ehrenberg som dog 1691. På södra väggen i koret hänger fyra porträtt över tidigare prästpar. Överst ser vi Ebbe Bing den äldre med hustrun Abela Klintea. Nedanför är porträttet av Ebbe Binge den yngre och dennes hustru Katarina Hallström. Men det är alltså jungfru Maria som dominerar kyrkan. I korvalvet längst i öster tronar hon tillsammans med Jesusbarnet omgivet av helgon. Bilden visar hur Maria ger Jesus mjölk från sitt bröst. Motivet kallas Maria laktans och finns belagt redan från 250-talet i fresk i katakomberna i Rom. Maria finns också i en unik avbildning i västra valvet och jag återkommer strax till denna målning. Först dock några andra helgon som finns avbildade i Östvalvet. Den heliga Birgitta står med ett bläckhorn och en gåspenna som syftar på att hon skrev ner sina uppenbarelser. Kalkmålningen skapades ungefär vid samma tid som klostret i Vadstena byggdes efter den heliga Birgittas handvisningar. Och en av medeltidens populäraste helgon, Olof den helige avbildas med en yxa i sin hand i mittvalvet skildras Jesus sista dagar, och där Maria är tillsammans med sin döde son i bilden med Jesu gravläggning. Det handlar alltså om Marias sorg när hon följer sin döde son till graven. Och så då till den unika bilden i västra valvet, en bild som inte förekommer någon annanstans i Norden. Den visar hur Maria sitter och syr på den klädnad som Jesus skulle bära hela livet och som enligt legenden blev större allt eftersom Jesus växte. Det var också den klädnad som soldaterna spelade tärning om när Jesus korsfästes. Vi ser här också hur Jesus som barn håller på att lära sig gå med hjälp av en gåstol.